Hej på er! Välkomna ska ni vara till en film i kranbilen. Det var länge sedan vi hade kranbilen. Det var verkligen ett tag sedan. Ja. Så nu har vi tagit fram den, tvättat upp den, kollat oljor och sådär. Och nu ska vi ta en roadtrip. Allting började så här. Defekt däckmaskin. En däckmaskin som inte funkar. Är det något för er? Ja, det kan det vara. I och med att vi behöver lite mer hjälp för kroppen så är ju en däckmaskin bättre än krängan jag har. Så att ja, jo, den står lite illa till. Inte jättebra till. Okej. Ja, nej. Och det är ju från farbror Bror igen nu då. Så då, ja, vi kanske kan försöka. Så att en ledbruten här och en passagerare som är pigg ska försöka få ut den där från våning nummer 2 i ett fallfärdigt hus. Det är ganska fallfärdigt faktiskt. Men det som är jäkligt konstigt, om man får säga så, det är att däckmaskinen är ju ny. Ja, den är trasig lite... men den är helt, det är ju en Biltema-maskin och den är helt ny. Exakt. Men den är paj, alltså det, på något har hänt så det går inte att provköra den där och ingen får ut den. Ni vet hur det är. Så vi har kranbilen, vi har vinsch, vi har kedja. Vi ska försöka släpa ut den bara. Och sen ta den i stativet eller vad heter det, med en stropp och lyfta på den på flaket bara. Och sen köra hem den om vi orkar det idag, koppla in ström och tryckluft till för att se. Ja, och då kommer folk nu fråga varför vi gör så här och varför det blir så dumt. Så jag kanske ska ta det, att det är fortfarande mina muskler i ryggen som är av, eller trasiga. Så att det därav så är det. Det kommer bli lite, det kommer gå sakta. Men jag gör så gott, jag ger mig ju inte. Nej. Så jag gör så gott jag kan. Men jag får så mycket mejl och fråga varför gjorde du inte så? Varför tog du inte bara i? Varför bröt du inte bara? Det går inte längre och det kommer kanske aldrig mer gå. Så nu är tanken att vi istället för att lägga sig ner på planbacke liksom och fundera på livet så skaffar vi hjälpmedel. Rätt eller fel? I don't know. Det här är ett av de bästa hjälpmedlen jag har för tillfället. Samma med min lilla lastmaskin. Så är det så att vi inte får ut den med den här, då får vi... För jag vågar inte köra in där på planen med lastmaskin och plocka ut den. För Hassellastan hade ju... Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Så att vi får se om det vi klarar. Då klarar vi det inte, då åker vi hem och så får ni, då har vi en vlogg när vi inte har klarat någonting. Men det var roligt. Nej, jag tänker vi ska se livet från den ljusa sidan. Men nu tog jag med lite av varför vi skaffar hjälpmedel. Så ni vet det. Så, men vi lämnar det där också. Gärna. Vi åker mot Bror Persson igen. Börja med stödben. Flyttar du klossen lite? Så. Nu ska vi se. Här inne står däckmaskinen. Det har liksom blivit lite av en soptipp här. Där är den. Hur ska vi få ut den? Vi gör så här.
Vi börjar med att vi rensar rent runt den. Och sen får du filma när vi drar sen. För jag måste ha hjälp nu att lyfta de här grejerna. Yes. Svårt att veta vilken kameravinkel man ska, för man står ju mitt framför kameran, det blir det ju hela tiden. Det är inte så bra. Ja, här kommer det. Ja, knäcker man inte då, vet du. Kanske. Vi kan prova. Faktiskt har inte fast någon pedal bara. Ja, det var det jag tänkte, att den måste sitta ovanför planen. Ja, så att här är den bara. Det. Ja. Och följer ju som ingenting. Ja, men jag kanske behöver flytta på det. Vet du vad jag tror? Nej. Jag tror att du ska ha något spett eller en kofot. Ja. Och så bryta. Du har där. Jag lånar dem. Ja, jag vågar inte lyfta. Ta den längsta. Hur är den i handvänden då? Den är platsen. Bra. Och sen är du med och bryter ut rumpan på den ditåt. Ja. Vilken jävla arbetsfördelning. Precis exakt sådär. Bra. Lägg ner klossen på golvet så får du mer leverage. Och sen så bara nu, du ska bryta den, rumpan. Den ska där bortåt. Jag tar ett tryck. Ja. Jag tror nästan du kan dra i armen. Dra i armen? Stå på den sidan och dra i den här armen bara. Jag tror att du orkar det, för det är så pass. Egentligen ska man ha blocken, men det är så ruttet så jag vågar inte blocka något. Nej, stå här och så drar du den. Då får du hela den här leveragen att kunna... På där för att den ska komma ut. Gör det. Nej, med spett i sådana fall. Du kommer ha ihjäl det också. Det är precis det jag har gjort i alla fall. Nej, men jag trycker ju inte. Jag bara liksom hänger nu. Stopp. Ta spett istället. Håll inte på och bryt. Du kommer ha ihjäl det. Det är ju tyngre än vad jag gör. Nej då. Jo. Det här. Ja, det gör inget. Nej, stoppen håller emot. Det kan inte trilla. Så. Nu ska vi vrida över röven däråt. Om jag ska hålla det här nu. Och så stoppar du i spettet så. Rakt bakifrån. Och så bort med däråt. Och så lyfter du. Och så går du över med spettet bortåt. Men man orkar kanske inte det. Då gör vi så här. Stopp. Då kör vi ut. Så sätter vi omtag på den. Och så vrider vi med vinschen. Nu ser jag krokar och stroppen runt den där foten där. Sätter den bara så. Ja. Och sen går du under armen här. Och sen går du bort här. Så sätter jag foten där. Och om det är så att den vill tippa, då hoppar du bara undan. Då låter du den tippa, men jag tror inte den har fara. För nu kommer den ligga i däcket där och då kommer den försöka vrida sig. Det är där vi vill. Nu vill jag ha en, förstår du, så den här armen kommer dit bort. Jag tror jag kan nästan lyfta över. Nu ska vi se sånt att han bryter sönder. Jag måste köra in kran lite bara. Ja.
Så inne. Jag vill ju få nu, ja det kan du få. Ja. Stå på högersidan om den. Så om man tippar bakåt så går du bara till höger. För lite kommer han vilja tippa nu för jag ska lyfta över. Om du håller där, jag ska vrida över röven på en häråt mot kameran. Kolla. Nice. Nu vill jag ha stroppen. Jag kan faktiskt göra det själv. Ja, men jag kan. Jo, ja. Nu, nej, ja, jag vill ha den runt båda nu. Nej, vänta. Jag kan inte förklara. Så, nej. Så vill jag. För nu kommer jag försöka dra ut den med kran. Britta, det är min superkraft. Liksom. Tänkte du ska göra det här själv sen. Jag kan inte dra ut den mer, tror jag. Jag kommer ju inte. Nu kommer han kanske. Nej, nu sitter han fast i någonting. Men jag når ju nästan den nu. Ja. Vänta. Då fastnar stroppen. Ja, men jag tänkte nu kan du, om du orkar, så vippa över den. Så han får slå ner på. Så. Hur långt ut kommer jag med kran, tror du? Ja. Där kan jag faktiskt kroka i han. Jag tror jag provar lyfter i tornet. Jag tror att det borde gå. Det man blir någorlunda jämn bara. Ja, det kanske jag ska köra lite med vintern samtidigt. Ja. Jag kan kanske köra med dosan för den är mer exakt. Ja. Jag har ju så jag kan köra kran här också på, eller vinter. Jag skulle vilja ha en rak tag. Pedalerna. Vad är det med dem? Jag ser dem. inte på rad. De går inte. Ska jag stoppa den? Ja, men du ska inte stå nära den. Nej. Helst. Nej. Så du får alltså... Men jag håller här. Ja, försiktigt. Jag ska försöka svinga precis nära flaket där. Nu kommer jag hissa kran och sänka vinschen. Och det gör jag för att jag vill ha däckmaskin så nära flakkanten som möjligt när jag ska försöka sänka däckmaskin samtidigt som jag hissar kran. Eller startdäck. Nu får du vrida ut den bara.
av det goda. Gå bort nu. Där du! Perfekt. Där står den. Ja. Vad bra, det gick ju rätt så bra ändå. Ser du Britta? Ja, det gick jättebra. Jag är mest orolig för att du ska skada dig. Ja, men... Ja, men det kan man göra... skadar jag mig själv det spelar ingen roll. Men skadar jag dig så blir jag ledsen. Ja. Nu ska vi spänna fast den. Ja, ja, säger du Brittan? Ja, men det blev bra. Ja, jag undrar vad som är felet på den här. Ja. Det lär vi ju märka någon gång. Ja. Ja. Jag är bara så orolig jämt att du ska göra det illa. Ja. Ja, säger du, men... Jo, men jag gör mig illa hela tiden. Ja. Jag vet, Ja. och det där är jag orolig för jag tycker inte att mina sopgrejer ska orsaka det. Mitt skrot kan orsaka mig istället. Ja, vad bra Brittan, bra kämpat, du är duktig. Tack. Ja, men det funkar ju bra. Ja, det gjorde det. Hade jag inte haft dig så hade jag inte gjort det här. Nej, men det här blir bra, så får vi ta händerna och kolla. Ja, så vi syns hemma när vi provar. Den kan väl hänga ovanför. Vi vet ju inte om vi ska rasta av den eller vad vi ska göra. Nej. Nu tänkte vi bara provköra. Armen vet vi fungerar så. Nu tar jag cykelslangen här bakom dig. Och jag får se om den passar där på. Ja. Den sitter lite lös, men jag tror inte det där som är hela felet. Jag stoppar i den där inne. Oj, vad den måste få mycket tryck. Det är någon bälg i måste det vara, för den flåsar där inne som fasiken. Sen är det 220 i där. Och då passar man ett motorvärmeruttag ganska bra till det. Yes. Tycker jag. Vet inte jag om jag har ström så jag kan köra kompressor och den här samtidigt. Vi vågar ju prova.
Ja, det är väl enda sättet. Där händer det ingenting. Är det någon huvudbrytare på en tror du? Vi såg inga skador i, förutom att han har skruvat lite, det syns ju, men... Nej, det kan väl inte vara en huvudbrytare på. Jag vet inte. Ska jag försöka snurra bordet? Ja, kanske det. Här måste vara in och ut. Mm. Och här måste ju vara armen här. Ja, det kan man tycka. Och här måste vara bordet. Woo! Är det här in och ut då? Vad är felet då? Jag vet inte. Nu ska vi se vad den där då. Mm. Är jag dum i huvudet eller vad är fel? Det är ju dödsbo så man vet ju. Nej, man vet inte. Men jag tror den funkar. Ja, vi vet ju inte om man orkar sen. Nej, det är klart. Men de där 3 grejerna är väl det den ska göra. Ja. Frågan är om vi ska lyfta av och ställa på en pall så länge. Ja. Och sen så hittar någon kandidat och provsvänga. Ja. Det gör det. Stödben ner. Just det. Jag ska ha den här kabeln så inte den rummar sig. Ja. Jag vet inte riktigt. Den verkar ju funka sådär. Ja. Nu ska vi se. Ja, det är en stor blåsa där som ska fyllas då ju. Ja, okej. Det är det som är problemet. Varför är det här hållet eller? Ja, det kanske är bra. Pallen är inte jättebra där. Nej, det är den inte i och för sig. Kanske orkar det här. Kanske. Ska vi se. Det kanske de vill se nu när jag fäller ihop den som inte har sett. Många har ju inte varit med på kranbilen. Rogers kranbil får ni kolla på. Ja. Så. Den kör man kranen mot sig så här. Alla funktioner är hydrauliska. Förutom vinschen. Den är elektrisk. Stödben är hydraulisk. Svängen är hydraulisk. Det finns även arbetsbelysning där på kranen om man vill ha det. Hade arbetsbelysning på stickan för men det var inget bra. Det var bättre att ha här så man ser på en överblick. Så. Tar man in i utskjutet. Nu måste man tyvärr jobba lite med handkraft. Då får man dra ur sprinten här. Och sen ska den här upp.
Så. Och sen drar man in vinschen. Utan vinschen är kranen helt oanvändbar, för de som undrar. Så har man inte vinschen, då når man ingenting och man kan inte ställa ner saker mitt på flaket. Så. Och det här har jag byggt om, för så här var det inte från början. Jag har notchat ur lämmen så att det där ska passa så där. För från början fick man ha kran stå snett så här, då såg man ingenting i backspegeln. Det var jättedumt. Och då sa Roger att jag har alltid velat kapa ur lämmen, men jag har aldrig vågat. Jag vågar. Det är en sån förbättring att göra det. Och stödbena är ju på en spak. Men där får jag ju då, jag har för litet paket så där har jag 2 kranar. Så de får jag köra med kranar här då, vilket stödben jag vill ska gå. Hydraulpump, all tank i där. Sen har jag ett skydd som vi ska kasta över här sen, som jag brukar ha över allt det här. Så, det var väl det. Det var väl om kranbilen. Det är ju lite kokobäng allting liksom. Ja. Men jag tror inte det är bättre original. Nej, det kanske inte är det. Nej, jag tror inte det. Så vi stänger. Om vi kan. Sen är det slangen där är ju inte... Han har ju pluggat slangen där bak. Ja. Och där ska det väl sitta någon slags munstycke eller någonting så du kan pumpa däcken. Skulle jag tro. Men det får vi nog kanske hitta på något eget. Men det är ju så lite tryck så det går med slangklamp. Okej. Det går bra. Så. Det var det där. Då ska vi se här. Vi ska parkera bort kranen. Ja, det här, vi kan inte kränga något däck idag. Vi ska inte göra det i alla fall, känner jag. Men jag tänkte att vi ska försöka fixa den här. Och då är det frågan om hur man ska göra. Och det vet jag inte. Men vi har ju inget som passar här på. Nej. Frågan om vi skulle bara försöka att dra... Har jag inget som var en luftpåfyllare? Här har jag ju det. Men det här är väl typ till cykelventiler. Det blir inte så bra kanske. Nej. Bilventil hade ju varit det. Bilventil eller hona hade ju varit det bästa. Jag har ju en sån här. Men den nyttjar jag ju väldigt ofta. Ja. När man blåser däck. Så den vill jag ju inte ta. Nej. Och den här... Här kan jag få ju köpa en sån här. Ja, precis. För de här, ni ser, de här är olika. Just det. Den är för bil och... För jag har ingen sån ventil sitter på. För jag har ju mycket såna här blås-tjotaflöjter har jag. Ja, det har du. Jag tar ett bara och tittar, sitter en sån på någon gammal sån som vi kan... Sån på en gammal sån, men ja, som vi kan rädda. Ja. Här har vi en sån. Nej, jag får skära. Jag kommer nog inte kunna idag. Nej. Dra den. Gör det inte. Gör det inte. Britta kommer in från jobbet. Vad har du gjort idag exakt? Ta det lugnt. Vad är att ta det lugnt? Jag ser att det har hänt mycket på gården. Nej. Vadå menar du? För grejen är att den här är ju tät. När du inte har någonting inkopplat. Den blåser inte. Sa jag, den är inte tät längre. Jaha. Jo, det blir den då. Ja. Så här bara. Vad var det där för slang? Det var de mjukaste jag har provat och tryckt i. Kanske ska ha en liten smörjelse på. Ja. Det här är bara vanligt soppat. Och sätta in så här så. Om det går.
Ser ut som dummare håller på idag. Ja. Titta. Ja. De får överseende med att det går lite illa då. Ja. Ibland är det så. Ja. Ja. Ja, det är så. Så. Här skulle man haft en sån här fin slangklamma egentligen. Ja. Men. Nu har vi den här. Ja. Då får vi se pass. Funkar det inte där, då får vi plugga den där igen som han hade gjort. Ja, exakt. Men jag tror att det här borde gå. Du vill ju bara egentligen skjuta ut däcket. Sen kan du ju kolla hur mycket luft det är. Där har jag ju fina sådana här som är fristående mätare. Så det går ju att ha en sån hänga på maskin. Ja. För han har ju bara stoppat i en liten gummibit här. Det är kanske det som är defekten. Det kan man. Ja. Det är ju liksom ingen som vet. Men vi kör väl utan gummibit. Testar. Ja, det är en väldigt egen. Den går säkert att köpa som reservdel på Biltema. Ja, det kanske det gör. Ska vi se om vi kan sätta dit den där. Annars kan man ju plugga här och sätta en T-korsning här. Typ, är det där en mygga? Ja, nej, det kan det inte vara. En harkränk. Eller nej, jag vet. Vad heter det? Harkränk, jag tror inte så. Ja, jag vet inte vad det är. Här. Input. Det här är också en löjlig. Alla sa att det går inte under 10 bars lufttryck. Det är max 10 bars lufttryck. Det var en jävla skillnad. Ja, det är en jäkla skillnad. Går inte och max. Det är en stor skillnad. Jag fattar, det här tyckte jag inte var så smart konstruktion. Nej. Ser du? Tokigt det blir. Så. Ja. Hör du, jag vet inte om jag vågar hålla på med det här mer nu. Nej, det gör vi inte det. Nej. Jag hade en... egentligen hade man ju velat provkört, hade man ju velat gjort. Ja, men det kommer in någon annan. Ja, det gör det garanterat. Här är så här däckfläsk, va? Jo, men det är sån här däckmonteringspasta. Ja. Men då är han ju, om man har använt så här mycket, det här räcker ju länge som helst, då har han ju använt lite. Ja. Ja, men jag tror vi får avsluta där idag. Nu har vi sett att den förhoppningsvis kanske fungerar. Vilken rolig hylsa. 7-8. Ja, tack för att titta, hoppas till det. Tack till Brittan för all hjälp. Nu går vi in och vilar igen. Tack och hej.